21 årton. En cylindrisk tank innehåller 20 000 liter vatten. Genom ett hål i tankens botten rinner vatten ut. Volymen V liter. Efter 10 minuter ges av formen. Så vi har V. Volym. Aha. Den vill inte. Okej, vi kan använda en annan penna. Volym. T. Är lika med 20 000. Så tar det här med 800 T. Och sedan plus 88 T upphöjt till 2. Och frågan där. När är tanken tom? Det vill säga V av T är lika med 0. Vi ska leta efter T. Så har vi 20 000. Så tar det med 800 T. Och där med 8 T. Är lika med 0. Om vi dividerar allt med 8. Så får vi 20. Och sen gör vi ordning. Det är 10 upphöjt till 2 där. Så har vi 10 upphöjt till 2. Så tar det här med 100 T. Och sen 200. Eller 20 först. Och där med 2. Sen har vi 40 där. 40 dividerat med 8 är 5. Och där sen vi har 2 nollor. 2500 lika med 0. Så 25 är 5 gånger 5 ju. Så 5. Jag kan tänka att det här är 50. Så om jag har negativ 50 där. Och negativ 50. Så har jag redan min root här. T subtraherar med 50. Upphöjt till 2. Alltså det här är lika med 0. Det här är, vad kallar vi den här? Kvadreringsregel omvänt istället. Men om ni inte kan det så har vi jag fick ju formel här. Inte x, det är t. Så t är lika med negativ. Sen negativ 100 dividerat med 2. Sen positiv negativ. Har vi negativ 100 dividerat med 2. Kvadrat subtraherar med 2500. Så har vi 50 där. Positiv, negativ. Roten ur 50 upphöjt till 2 är 2500. Så den här blir 0 egentligen. 2500. Här blir 0, så jag har inget mer. Så t är lika med 50. Exakt samma som vi har fått här. Vi har dubbelrot heter det. Men vi är intresserade på 50 minuter. Så det tar 50 minuter innan den är tom. B. Ser B. En sekund. Nej. I intervallet 0 till A, alltså från och med 0 till och med A, är utströmningshastigheten 600 liter per minut. Bestäm A. Ska vi titta på B? Ser B, intervallet 0, från och med 0 till och med A, är utströmningshastigheten 600 liter per minut, bestäm A. Så om vi har T är 0, så har vi 20 000 där. Sen när vi har T är A, så har vi 20 000. T är A, så sätter vi in A där. Sätter vi A där också, så har vi 20 000. Så det här är med 800 T. Nej, inte T. Det blir A istället. Så det blir A. Och sen därmed 8A och upphöjt till 2. Så. Det är vår nu. Så om vi tar. Kanske ta en annan penna så att ni blir inte så förvirrad med alla siffror nu. Ska börja här. Så. Så har vi V av A,
subtraher med v av 0, dividerat med a subtraherar med 0. Varför v av a? Så det här är vår i. I sub 2, om man säger så. Här är i sub 1. Så förändring i den. Så här jättelång. Så har vi 20 000. Så tar jag med 800 A. Här där är med 8 A upphöjt till 2. Grupperar jag den. Mi subtraher med 20 000. Nej, 20 000. Det är där med A subtraher med 0. Inte A. Förenklar vi lite. Det skulle vara lika med 600 liter per minut, men det är utströmning, så det ska vara negativ 600. Så om vi multiplicerar båda led med A nu då, A där, multiplicerar med A, så multiplicerar vi också med A där. Så den här blir 1, och det här också blir 0. Så i vänstra leden så har vi bara 800 A, och där med 8 A. Och följt till 2. Sen vi har subtraher med 600 A. Om vi adderar 600 A till båda led. A. Den här blir 0. Så har vi 200. Negativ 200 A. Adderar med 8 A. Och följt till 2. Är lika med 0. Så om vi har A där. Vi har A. Så har vi 8, hoppas jag, 200. 200 dividerar med 8. Så får vi 25. Så har vi 8a där. Så har vi negativ 25. Dividerar med a. Det är lika med 0. Så den första. Den här är inte stor betydelse för oss. Därför den har inte kommit än när det a är 0. Vi är mest intresserade med den här. Så har vi negativ 25, därmed a är lika med 0. Och där har vi båda led med 25, så får vi a är lika med 25. Vad blir det? Minuter. Har vi 25 minuter. Och det utströmningar blir 600 då. Liter per minut. Vad säger facit? Ja, 25 minuter.